Klart. Ett. Två. Kör. Snabb start från tre. Hittills Lady Lacall. Utifrån kommer sex. Ingas Tornado. Mycket snabb från 20-follan. 12. Houdiniås. Galopp i kön 11, Totte Vantore in mot den första svängen. 6 Ingas Tornado har 12 Houdiniås på utsidan. Då galopperar 12 Houdiniås. Då har vi 6 Ingas Tornado i ledningen där som andra. 3 BT's Lady Lacall. Galopp hade vi även för 8 Bearable. Strax upp till passeringen för 500 meter i täten har vi 6 Ingas Tornado. 500 meter på 1.19,5. Vi har 3 BT's Lady Lacall i rygg på ledaren. Tredje inner för 1 King Highlight. Då är 7 Mr. Joje på gång i spåren. Tar platsen som första häst i andra spår. Med i Dennis rygg 5 Clint Isco. Som trea i andra spår 2 Antan och fjärde ytter 10 Prins TC. Som fyra på innen 9 Gidde. 50 inner för 14 Barry Mitch. Untersteiner Johan på gång i spåren med 15 Dixie Exclusive. Samtidigt som ledande 6 Ingas Tornado har avverkat kilometern på 1.19,3. Så återfinner vi nu 15 Dixie Exclusive som trea i andra spår när vi nu är ute på slutrundan. Tittar vi längre ner i fältet, sjätte ytter 13 Turbo Express med i Dennis rygg 8 Unbearable. Invändigt så avslutar 14 Barry Mitch, 12 Houdiniås. Alldeles strax ut på sista långsidan där 6 Ingas Tornado i täten. Där i andra spår 7 Mr. Joje. Till förnyat angrepp i spåren 15 Dixie Exclusive. 15 Dixie Exclusive, gott gående en bit ut i banan. Vi ska alldeles strax in i slutsvängen. 6 Ingas Tornado har nu 15 Dixie Exclusive på utsidan. Bit ner i spåren 5 Clint Isco. Men det är 2 ekipage långt före de övriga. Vi återfinns nu i slutsvängen. Sida vid sida där fram i täten 6 Ingas Tornado, 15 Dixie Exclusive. Vi har dem här i utgången av slutsvängen, övertag i andra spår för 15 Dixie Exclusive. Det är 15 Dixie Exclusive, knappt före 6 Ingas Tornado här vid upploppets början. Dryg längs ledning för 15 Dixie Exclusive, där som andra 6 Ingas Tornado. Johan Untersteiner avslutar tävlingarna, 15 Dixie Exclusive.